Tjenare. Tjenare. Vet du vad vi ska göra idag? Ja, det vet jag. Idag åker filmen upp. Jag är fett nervös. Jag hoppas ni tycker om den faktiskt. Det hoppas jag verkligen. För att vi har suttit som fasiken de här senaste dagarna med filmen. Och vi har faktiskt ett uppdrag. Fjällgården ska ha en bild på sin Instagram och Facebook innan klockan 4 idag. Om deras hotellrum. Ja. Så vi måste dit nu. Ja, vi ska åka dit och fota hotellrum. Och äta lite lunch. Vi kan lika gärna passa på att ta massor med bilder i skidbacken för fjällgården. Så en åker och tar bilder i skidbacken. Och en tar bilder nej. På hotellrum. Vi kommer inte hinna annars. Hur ska vi dela upp det? Vem ska få vara i backen? Nej, jag är inte beredd. Jo, jag ska. Och ska vi ha bråttom faktiskt? Kom nu. Vadå bråttom? Vi måste göra stensaxpåse. Så, okej. Okay. Det är ju för fan en livsavgörande påsesten här. Ja, okej. Okay. Ja, bam, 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 boom. Men varför? Vi hjälps åt istället. Vi kommer inte hinna. Vem ska fota vad om man åker i backen? Jag ska bara fota hotellet, naturen, kanske några andra skidåkare. Vi behöver inte fota oss själva, bara fota den här fina miljön som är idag med solen. Mm. Okej, stensaxpåse. Den som... Kom igen. Den som åker skidor kommer bara få åka typ 3 åk ändå. För den måste ändå ner till lunchen. Mm. Annars får Elis där hemma. Åka backen, nej. Men det skulle hon ju kunna göra, då har hon ju något att göra. Ja. Okej, Elis åker skidbacken, tar massa bilder. Och vi tar bilder på hotellrum. Jag trodde jag skulle behöva göra en livsavgörande stensaxpåse. Men vi kan ändå köra den så får vi se. Okej, vem, vi ser vem som hade vunnit backen. Ja. Okej, 1, 2, 3. Uff, fy fan. En gång till. Åh, jävlar, vänta, du måste ju lugna ner. Jag gör så här. Okej. Okej, vänta. Okej. Nu. 1, 2. Okej, åh jävlar. Jag vet inte varför jag blev så exalterad. Okej, vänta, jag måste lugna nu. Okej, är du rädd? Ja. 1, 2, 3. Nej, men det är helt sjukt! jag orkar inte. Okej. Nu måste jag ställa om fokusen. Okej, kör. 1, 2. BOOM! Ja! Ja, det är i alla fall Elis som drar ut i backen. Ja, men det känns bra. Dagen kan inte börja bättre än så här. Nu är det bara att fota skiten ur de här rummen. Mot skatemobilen! Ja, det blev ändrade planer. För vi får inte tag i Elis. Han är ute någonstans i skogen och lär sig filma med vår storkamera. Så vi får göra båda grejerna själva. Men nu gör vi dem tillsammans. Så först i backen och sen fjällgården och fota. Shit, hur känns det att vara i backen igen? Såg du den där? Såg du? Ja, jag såg den. Landa perfekt. Det gick inte. Det är så jädra skönt att vara ute och slippa sitta inne. Men det jobbiga är att vi får bara vara i backen typ 40 minuter. Sen in, fota på fjällgården. Sen hem, redigera till klockan sent. Men 40 minuter i det här är ju magiskt. Vad tycker du om stavarna? Det är bra. Vi kan alltid photoshoppa om det ser för jävligt ut. Friheten att bara klicka i en skida. Det är ju... Men nu kör du på de här skidorna 193 cm. Ja, det kommer bli långa svängar. Riktigt långa svängar. Hög slutartid. Jag måste bara ta en bild här när jag står här. Titta vad fint han fotar. Man kan se att han har fotat länge i de här. Man sätter sig i en position och sen så måste man alltid luta sig 20 cm åt ett extremt obekvämt håll. Tjena! Oh shit, vad fint det är. Jag tar en bild där och kan inte vara. Och då är vi vidare! Det är iskallt utan vantar. Jag gjorde fel beslut och inte ta dem. Det är lite coola svängar då. Ska vi släppa hummen? Hej! Hej! Ser du att jag får tårar? För det är så vackert ute. Ser du? Tårarna. Ja, vad säger du? Vad tycker du om backen? Alltså det är så fint. Åh! Oh! Oh! Oh!
Men alltså, det är länge sedan jag var så här fint i Åre. Nu har vi tagit oss ovanför molnen. Och det är så jävla fint. Fasen, jag har helt fel objektiv. Hur vackert är det, Erik? Så vackert att vi kan lägga ut på Fjällgårdens Instagram. Det är så magiskt fint. Det är så himla fint. Fan, Oskar! Kom! Erik säger att det ska komma. Han är besviken på kameran. Den gör inte som han vill. Vad tycker du om vädret, Agnes? I love it. Sjukt, det är typ bästa dagen på säsongen. Nej, men alltså det är så jävla bra uppe på toppen. Det är så himla fint. Och det är natursnö och det är bara så här, wow. Ja. Amazing. Jag vill upp dit. Ja, men åk. Vi hinner inte! Ner i 1000 meters backen där. Ja, det är bra. Det är väl helt bra. Alla bara åker skidor och har det fantastiskt i det här vädret. Men snart är det vår tur också. Hur går det? Alltså jag orkar inte. Så går det. Nej, men om man ska vara positiva så får vi vara ute. Men det är inte så kul när det där objektivet är trasigt. Så det går bara att filma med det. För det går inte att ställa om bländaren och någonting. Och det här objektivet är för ja, det är för liksom inzoomat. Så jag får ju inte med landskapet. Det blir ju så risigt med den här kameran insidan. Kom igen. Får jag se och testa att fota med den här en gång till. Sista försöket. Kom, vad fint det hade varit om man hade kunnat ta en bild här. Det kan vi inte, så nu måste vi filma. Det blev ju bra. Om vi hade fått en bild där hade jag blivit jättenöjd. Men det var ju fint där. Nu drar vi det och käkar på Fjällgården. Nu drar vi och käkar på Fjällgården. Alltså jag är så satans hungrig just nu. Det känns lite tråkigt att lämna när det är så fint väder. Ja, men vi har inget val. Vi har inget val. Och filmen ska ju upp. Den stora filmen ska upp. Ja. Det är ju typ lika roligt. Ja. Ja. Då åker vi ner och käkar då. Ja. Vi syns nere i matsalen. Åh, vad isigt det är. Alltså jag trodde ju det skulle vara lite mjukt. Vad studsar ju nu? Ta mina händer. Kolla, de är helt röda. Nu börjar de bli kalla. Full fart, ät spenat. Nej, okej. Nu är vi tillbaka vid bilen och ska äta på Lovely Fjällgården. Ja, äntligen. Sen ska vi fota lite hotellrum. Oh, här är roadgapet, Erik. Vi har tittat på roadgap. Man hoppar där uppifrån. Och så landar man här. Ja, jag tror det kan bli riktigt läskigt. Kolla liksom. När man får hur fart, hög fart som helst. Ut i det här. Hur gick dagens fotande? Skulle jag... Det får du inte ens fråga om. Men det var ju för... Objektivet var ju trasigt. Andra objektivet... Ja, det var för insommat. Tredje objektiv vi ville ha hade Elis. Men ett tips när ni kör bil. Börja köra med pjäxor tidigt så ni blir vana med att köra med pjäxor. Men då ska man ha automatbil. Jag rekommenderar inte att köra manuellt med det. För det kan vara lite, då kan man slita på kopplingen. Back! Till redigeringshörnan! Välkommen! Sätt dig framför en dator från och med nu i 6 timmar i sträck. Tack! Låter frestande. Jag kommer igen. Det är inte så mycket val, Oskar. Elis! Nu är den ute på Youtube kom och ut. Facebook. Nej, men jag har kämpat för den. Jävlar! Boom! Alltså, jag trodde nästan aldrig jag skulle komma ut för det var så mycket. Och... Jag vet. Och då bara datorerna bara sunkade ihop. Och... Men nu... Och Jakob kraschade och det har varit motgångar på motgångar. Och sen bara... Kom den ut. Alltså, det finns ju jävla... alltid lite små fixes kvar. Men den funkar. Ni ser lite förstörda ut. Ja, lite förstörda. Jag har typ blivit sjuk under den här tiden.
Shit, förstår du? Det började med, det bör, allt började här, bara, vad ska vi göra i vinter? Och vi bara, vi gör 5 stora skidfilmer. En varje månad, januari, februari, mars, april, maj. Ja. Nu är det 4 kvar. Boom! Och jag bara taggar på nästa. De ska bara bli bättre och bättre nu. Jävlar, vi har lärt oss extremt mycket. Alltså, det är helt galet. Då vill vi tacka er för att ni har följt med denna tid på inspelning för den här filmen som vi precis har släppt. Det har varit superkul. Ja, det var jättekul att ni har kollat och liksom. Ja, och vi kommer fortsätta göra vlogs. Så det är bara att fortsätta kolla. Glöm inte att prenumerera och gilla det här om ni vill att vi ska fortsätta. Precis. Vi ses nästa gång. Ja. Hej då. Hej då.